Jenny heter jag. Jag är 29 år och är nöt- och hästbonde utanför Skultuna. Humor är sexy tycker jag. Drömpartnern är rolig. Liksom tar inte livet eller sig själv på för stort allvar. Nej, men jag är ganska vig och stark. Och det puffen. Passion är väldigt viktigt. Jag tycker om att kramas och pussas med varandra. Så när man ska sova, att man ligger och håller om varandra. Och samma sak, man kommer hem och träffas igen. Man verkligen liksom visar, jag har saknat dig. Så i sommar ska det bli himla kul. Så jag hoppas på många brev. I alla fall, inte mängden kanske, men rätt brev i alla fall. Tveka inte, jag gillar inga fegisar utan skriv. Vill du hitta ditt livs kärlek i sommar? Tveka inte utan skriv ett brev. Gå in på tv4.se och läs mer.